Tjena! Det är jag som är Otto i OT Analytics. Du som har sett förra filmen, du vet att det här klippet handlar om min yrkeskarriär, mina erfarenheter och hur OT Analytics en gång började. Har du inte sett det förra klippet så är det en introduktion till OT Analytics som jag då varmt rekommenderar att titta på. Men för er som är lite extra nyfikna på hur det började och vem jag är så är det här rätt klipp för dig. Vi kör igång! Ja, låt oss börja med vem jag är. Jag heter Otto Tell. Jag har en utbildning från KTH i produktionsteknik, civilingenjör. Det var kanske inte någonting som jag hade så jättemycket nytta av när jag klev rakt in i IT-branschen på HP. Men den erfarenheten hade jag definitivt nytta av när jag bytte karriär och klev in på IKEA och hamnade i hjärtat av IKEAs inköpsorganisation som alltså produktionssätter alla möbler i fabriker runt om i världen. Nu är jag tillbaka i IT-branschen och leder Small and Medium Business på Microsoft i Sverige. Det jag gör i OT Analytics, det är en hobby. Och för mig har det varit otroligt viktigt att följa de regler som mina arbetsgivare sätter upp för att inte hamna i en intressekonflikt. Intressekonflikt kan ju handla om att du sitter på ett informationsövertag i relation till också hur det är bolaget du är anställd i gör affärer. Vilket betyder att man ska undvika att sitta i en sån beroendeställning för att överhuvudtaget inte hamna i någon typ av misstanke kring att göra någonting som inte är etiskt, moraliskt eller lagligt korrekt. Och det har varit otroligt viktigt för mig, vilket gör att jag har haft bra dialog med mina arbetsgivare genom åren i att hur vi på bästa sätt relaterar till min hobby. För OT Analytics är en hobby. Det är inte min huvudsakliga syssla. Men det går ju inte att komma ifrån att den yrkeserfarenhet jag har hjälper mig att göra bra analyser. Och jag ska ta några exempel på det. Inom tekniksektorn, jag har besökt fabriker där servrar tillverkas en gång i tiden. Och det har givetvis, har jag nytta av det när jag analyserar ett bolag som sysslar med att kyla ner processorer och produktionssätta det. Jag har sett IKEAs produktion runt om i världen och jag vet hur lång tid det tar att produktionssätta olika typer av produkter. Och jag har drivit kommersiella frågor ur ett säljperspektiv och träffat väldigt många kunder där jag vet vilka beroenden som råder för att lyckas och vara lyckosam i sin affärsmodell. Så min yrkesbakgrund har definitivt hjälpt mig till att göra bra aktie- och bolagsanalyser. Som ni ser så har jag ganska nyligen också certifierat mig som styrelsemedlem. Jag sitter när jag presenterar det här inte i någon styrelse, men jag tyckte att det var relevant att klä mig för det inför framtiden, vilket givetvis både är en ambition men också någonting som är värdefullt i dialog med de bolag jag bevakar, att ha den kompetensen och den förståelsen. Så OT Analytics då, hur började den resan? Ja, det tar vi strax. Ja, låt oss ta lite kring bakgrunden av OT Analytics. Mitt aktieintresse, det började redan i tonåren när staten bestämde sig för att hela svenska folket skulle bli engagerade genom Telia, Assi Domän och Pharmacia Upjohn.
Det kanske inte var bolag som rosade aktiemarknaden, men det skapade ett allmän intresse för placeringar. Även om det inte gick så bra så var väl fokus när man är ung kanske på annat än just aktier. Men mitt intresse fanns där. Och lite senare, vi flyttar oss fram till millennieskiftet. Ja, då var det bolag som Framfab, Icon Media Lab, you name it. Där man givetvis gick in lite för sent och trodde att det skulle bli en hype. Och återigen så hade man inte gjort sin bästa affär. Så lite bränd i min generation av de här händelserna så blev det arbetslivet och pensionsavsättningar som mer blev tanken kring placeringar. Men så hände någonting. Och då pratar vi runt 2013 började den historien. Ja, genom mitt yrkesliv så hade jag då skaffat ett fantastiskt nätverk. Och jag var på en affärsmiddag någonstans runt 2015. Där personen jag satt och åt med berättade att han hade investerat i ett bolag där man hade hittat en havsalg som visade sig ha positiv effekt på tandhälsa. Den här havsalgen, den bryts ner i tarmen och aktiva komponenter frisätts som kan nå saliven och munhålan. Och studier som omfattar människor och hundar visar att algen markant och minskar mängden plack, tandsten och besvär vid blödande tandkött. De förra ägarna av det här bolaget, de hade försökt via hälsokost. Det hade inte gått så bra och sen hade man flyttat affären in mer mot djurhälsa. Där det visade sig att framförallt för hundar så ökar den här försäljningen då. Och då visade det sig att 2014 så hade Håkan Svanberg, Håkan Lagerberg, Johan Bergdahl, Per Malmström gått in i Swedencare och bestämt sig för att det här skulle bli en global ledare inom munhälsa för husdjur. Och 2016 så gjorde man några förvärv av distributörer och noterade bolaget på First North till vad som då var 14 kronor, men nu har det skett en split, vilket innebär att det motsvarar 2 kronor och 80 öre idag. Och det som hände, jag kände till det här, men jag var så himla fokuserad på mitt yrkesliv. Så det gick mig lite förbi. Och jag var inte speciellt intresserad av husdjur. Och nu har vi en hund givetvis i hemmet. Så det har förändrats. Men 2018 så besökte jag bolagsstämman. Och fick svar på mina frågor. Men framförallt så fick jag förstå vilka ambitioner det här bolaget hade. Och jag var den enda småspararen, jag var den enda aktieägaren i princip på det här mötet. Och både styrelse och ledning tog sig tid att berätta för mig om ambitioner framåt. Vilket gjorde att jag investerade i det här. Och som mest så pratar vi om en avkastning på 3700%. Bolaget hade en toppnotering i december 2021 på 152 kronor. Och det jag gjorde efter det här, att ha besökt den här bolagsstämman 2018, det var att jag mejlade mina spaningar till mina närmsta vänner, som också de jag visste var intresserade. Och sa att det här bolaget, det kan nog bli någonting. Och om det blev. Men så började OT Analytics. Det var alltså ett mejlutskick till några få. Med en spaning
av någonting som gick väldigt bra. Ja, och det här leder oss ju fram till nästa klipp. Eller faktiskt 2 klipp. Dels hur det här mejlet till några vänner växte och hur det växte till den verksamhet jag har idag. Men också Swedencare, där jag beskriver varför Swedencare för mig är ett bolag som jag är livstidsinvesterad i. Jag avslöjar också varför man inte kan titta på P/E-talet genom en bolagsstruktur med skattemässiga fördelar som marknaden nog inte riktigt har förstått. Så att häng med i båda klippen och fler därtill. Vi ses snart.